Varbergs motorklubb en jättefin person där på tredje spåret, men det är Filip Larsson som går upp i ledningen, får med sig John Berlin, såg det ut som inledningsvis på den andra plats, men det blir inte alls så, utan det är Saab 900 NG'n där, det måste ju vara Niklas Johansson från Målilla motorklubb på en andra plats där. Ja, Larsson verkar göra mycket fin personbygge. Riktigt häftig bil är. Niklas är det som går på andra platsen. Försöker att de har blivit ett bra jobb här i linjen. Och så är det Filip Larsson i täten. Berlin då. Riktigt härlig fin person. Sen har vi då där bakom på Fredrik Johansson. Så har vi Tommy Mattiasson på en femte i BR6an och det går överstyr. Då tappar han där bakom Niklas Johansson. Ja, han har Berlin precis överallt bakom sig där. Ja, han hade fullt upp och rätta i kupén där på 900 hängen. Det är John Berlin som är den som är så att attackera på Niklas Johansson. Fredrik Johansson på en fjärde plats och Tommy Mattiasson på en femte. Men Filip Larsson åker relativt omotad. Fram i ledningen är ganska fort. Ja, undrar då Berlin. Ska han lyckas med det här då? Ja, det är ju tappat på planeten. Det är ju Johansson. Fredrik Johansson där bakom då. Hittar då någon lucka på Berlin. Berlin kan ju inte attackera så mycket som han vill eftersom han har Johansson i skärten där bakom också. Nej, och sen har vi inte det allra bästa torpedverktyget heller. Peugeot 206, det är ju inte... Nej, det är ju inte monstret då. Det är en liten kniv i en svärfight. Ja, men vi får se om Berlin hittar på något runt Årnålen inne på ena fallet. Berlin då, dagens coolaste vittne i alla fall, det kan vi...